Nästa. Då Oran står i kö till en rockkonsert märker han att han har en sjundedel av kön framför sig och fem sjättedelar bakom sig. Hur många står i kön? Så här har vi en sjundedel av kön plus fem sjättedelar av kön plus ett då. Det står också att han har en plus ett. Det är också Oran. Ingår också. Är lika med x. Det vet inte vi för många. Okej. Okay. MGN för den här nu. Vi har ju 7 gånger 6. Vad blir det? Det behöver ni inte räkna till och med. Ni kan bara skriva 7 gånger 6 där. Okej. Okay. Så har vi 7. Multiplicera med 6. Multiplicera med x genom 7. Addera med 7 multiplicerar med 6 multiplicerar med 5x genom 6. Och därmed 7 multiplicerar med 6 multiplicerar med 1 är lika med 7 multiplicerar med 6 multiplicerar med x. Ska vi börja nu då? Så här, den här blir 1, så har vi 6x där. Och sen den här blir 1, så har vi 35x där. Och därmed 42 lika med 42x. Så har vi 41x. Och där med 42. Lika med 42x. Om vi subtraherar båda led med 41x. Så den här är 0. Så har vi 42. Lika med x. Så där finns hur många står i kön? 42 stycken. Okej. 42 stycken.